Har du hört talas om 3-30-300-regeln? Jag heter Emma Frans. Jag är doktor i epidemiologi och vetenskapsjournalist. 3-30-300-regeln är en tumregel som beskriver hur mycket växter en stat behöver för att fungera väl. 3. Alla invånare ska se minst 3 träd från sin bostad, skola och arbetsplats. 30. Varje stadskvarter ska ha minst 30% krontäckningsgrad. Måttet talar om hur stor del av en yta som skuggas av trädkronor. 300. Alla invånare ska ha max 300 meter till ett grönområde. Det ger friskare invånare, bättre luftkvalitet, kostnadseffektivare dagvattenhantering, minskad risk för översvämningar, rikare biologisk mångfald, behagligare temperatur. År 2030 är Naturvårdsverkets mål att alla städer ska ha en krontäckning på minst 25%.